Här ska vi titta närmare på undersökningar av olika slag. Till exempel om man går ut med enkäter så kanske man inte får, alla personer kanske inte har svarat på enkäten. Man måste ändå förhålla sig till resultatet på något vis. Och då ska vi kolla lite grann om svarsbortfall nu. Det vill säga svarsbortfall, det är de som inte svarar. Hur påverkar de? Så vi tar en från boken 6214. Det ska planeras en motionshall och då går man ut med en enkät innan. Det är 2450 anställda på företaget. Och det är en fråga om de ska använda motionshallen om den fanns. Om man kunde svara ja eller nej. Eller vet ej. Av de där 2450 så var det 1972 som svarade. Och av dem så svarade 1647 ja. Så första frågan då är hur många procent svarar ja om man inte tar hänsyn till svarsbortfallet. Utan vi tänker bara att okej. Svarade ja, det gjorde 1647. Av 1972. Vi plockar fram en miniräknare och kollar vad det blir. Vi får till ungefär 83,5%. Jag skriver inte decimalform någonting. Flyttar vi undan den här lite grann. Så att om man bara går på de som svarade så var det 83,5% som svarade att ja, de skulle använda motionshallen. En fortsättning på det här. Att man ville kolla de här som inte svarade. Då frågar man 100 av de här personerna. Av de 100 så var det 28% som svarade ja. Så hur många procent svarar ja om man tar hänsyn till svarsbortfallet? Okej, det var 100 personer, av dem svarar 28% ja. Då får vi anta att av alla de här som inte svarade på enkäten överhuvudtaget, att alla de, av alla de så skulle 28% av dem sagt att ja, jag kommer använda hallen. Så då måste vi kolla först hur många var det som inte svarade överhuvudtaget. 2450 minus 1972. Jag är så dålig på huvudräkning så att jag tar och räknar. 972. 478 personer var det som inte svarade. Och så vill vi veta 28% av dem. Hur många personer är det? Under 34 personer. Så då vet vi att då är det 134 personer till som skulle ha svarat ja. Förutom de vi hade. Så vi hade alltså 1647 som svarar ja i undersökningen. Plus 134. När man kollade svarsbortfallet som skulle ha svarat ja. Och då får vi ihop. Vi testar lite huvudräkning här nu då. 1781. Kontrollräkna för säkerhets skull. Som skulle ha svarat ja. Och nu måste vi ju jämföra med alla som hade möjlighet att svara. 2450. Så hur många procent blir det då? Vi delar med 2450. Ungefär 72,7%. Så då skiljer det en hel del. I första då var det 83,5 som svarade ja, de skulle använda. Men om vi kollade svarsbortfallet också, då blir det bara 72,7. Och då kommer vi in på den sista frågan.
Det skiljer sig, andelen som svarar ja, mellan svarsbortfallet och de som först svarade. Och varför var det så? Ja, en rimlig förklaring det är ju att man svarade hellre på enkäten om man svarade ja. De som inte brydde sig om det där och inte ville gå, de kanske struntade i att svara på enkäten. Så att man skulle kunna skriva att man är till exempel, skulle man kunna skriva sådär att man är mer mån om att svara på en enkät om motion om man verkligen tycker om motion. Och det märkte vi här också att av de som inte svarade på enkäten i första svängen så var det många som inte ville gå och motionera. Så det är en rimlig förklaring till det där som man ska kunna ge.